Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Marco, ja. Nu gör vi det här en gång till. Ja, nu gör vi det en gång till och nu är vi i Göteborg istället. Ja. För att du har fått för dig att vi ska göra någonting innan vi åker till Lerum. Där Kiss inte har varit. I Lerum? Nej, de har inte. Det är fester där i närheten vi ska på. Men då har vi några timmar att stå ihjäl här i Göteborg. Och då har Bernt fått snilleblixt i jakten på en halv special. Så ska vi gå runt och titta på Kiss-ställen i Göteborg. Mm, det ska och då tänkte han att vi ska göra nytta. Ja, och istället för att först äta halvspecial, då blir man så här däst. Så först så letar vi efter alla Kiss-ställen, sen äter vi en halvspecial. Okay. Vill du ha en halvspecial? Ja, vi får se när vi kommer fram till det. För det är ingenting speciellt, det är bara speciellt i din värld. Ja, men det är ju special, det hör man. Så vi kommer egentligen till en av anhanterna där det faktiskt finns väldigt mycket Kissminnen, fast kanske inte under det namnet. Ja. Det här var en gång i tiden Sheraton Hotel i Göteborg. Ja. Ja. Sheraton har funnits i Göteborg också, nu finns det bara i Stockholm. Man ser det också på framförallt arkitekturerna på de här burspråken som sticker ut. Det här är väldigt mycket Sheraton. Men numera så är det SAS, eller nej, det är inte heller Radisson Blue. SAS ägde de här en gång till. Men vad fan det är. Och SAS sålt den igen? Ja, det var dyrt att ha. Så nu heter det Radisson Blue Scandinavia. Okay. Det är fina grejer. Men här har Kiss gått flera gånger. Man tror inte, men det är faktiskt sant. 1988, 1996 och 1999. Tre utav dem. Både osminkat och sminkat. Jajamän, här var det blandat. Så att... Men vi ska nog prata mest om första gången, 88, när Kiss skulle ut till Frölundaborg sen. Då bodde de ju här och de hade en presskonferens på eftermiddagen den här dagen 88. Ja. Och jag utgår ifrån att vi faktiskt har textat allt sånt där vettigt, för Marco är smart. Han textar grejer som jag inte säger. Och man hörde i alla fall en presskonferens och sen när den var klar så kommer livvakten ut och säger det att om ni bara är lite lugna, alltså alla de här lite lätt upphetsade Kiss-fansen, så kommer Kiss ut och skriver autografer. Det är alltså 1988. Skulle det hända idag? 2022? Lite. Ja. De skrev ju autografer där i Dalhalla. Ja, det gjorde de. Det har jag hört att det är flera som fick autografer i hotellet. Ja. Och de hade någon bra security där överhuvudtaget. Så man kunde komma in rätt så nära. Vissa kom väldigt nära där i Dalarna. Men det kommer jag ihåg. Ja. Men i alla fall så där är det 88. Och sen så kommer ju faktiskt livvakt ut. Och sen kommer Gene Simmons. Fast det vet man inte då. Utan det kommer en kille så här bakom. Vi låtsas att Marco är den här livvakten. Så att om han dör så är det bara i demonstrationssyfte. Så det här är lugnt. Du kan ta det lugnt, Marco. Jag kommer inte att skada dig. Nej. Då kommer Gene Simmons ut. Han kommer här så smyger han. Och så tar han sina två jättestora händer och så lägger han dem runt halsen
och skakar till lite grann. Det gör inte ont va, Martin? Nej. Nej, det är bra. Och först så tänker ju då den här livvakten att nu klappar jag till. Ända tills han ser att det är Gene Simmons bettet av hans goa skämt. Och det som händer sen är ju att alla tycker att det där var ju roligt. Ja. Jag vet inte om det var så roligt, men... Jo, det var jätteroligt. Ja, ska jag göra om det? Det var ju jätteroligt. Ja, i alla fall, sen det som händer är att alla, ja, en hel del får det i alla fall sina autografer. Ja, det är ju trevligt. Ja. Sen folk, på autografer, det är alltid trevligt. Ja. Sen, fast idag vill man väl ha en selfie istället? Ja, men autograf är autograf. Ja, okej då. Det är väl, en selfie säger inte så mycket. Mm. Autograf vill man alltid. Ja. Och sen så drog Kitts iväg till två bilar eller vad de har. Så åkte de vidare till Frölunda Borg, 88. Ja, nu går det 96 och 99. Ja, det, Det och det ligger en bit ut, så dit hinner vi nog inte åka. Nej, och frågan är om Frölunda Borg är kvar. Det var ju Jag är ju ingen göteborgare, så jag har ingen aning. Det här är exotiskt i miljö för mig, det här. Helt och hållet. Nu blottar vi också. Ja, nu här är exotiskt. Ja. Väldigt exotiskt. Ja. Halv special då? Det är spårvagnar här. Ja, det har vi ju i Stockholm nu också. Ja. Det är lite, man får vara lite rädd här. Ja. Sen ligger ju förstås... tågstationen precis bara en liten bit där härifrån. Borta. Ja, vi ser nästan på. Ja. Men så att vem vet. Vi kan få något att berätta därifrån också om en stund. Nu har du dragit med oss mig på något ställe här. Ja. Och du är alldeles till dig. Ja, det är klart att jag är. Men det ser ju inte ut som du sa att det skulle se ut. Nej, det har förändrats lite grann. De har gjort som i Stockholm, de tar bort det gamla och bygger någonting nytt. Ja, något fult. Fast det här kanske inte är så nytt som vi tycker, men... Vi kan ju redan nu säga det att om man går bakom NK i Göteborg, eller det som var NK, då kommer man till den skivaffären som jag ändå tror... Om man kom till City och skulle köpa Kiss-skivor, då var det hit man kom. Man kom nämligen till Weidele. Weidele. Det är inte jag som har döpt det. Och jag är osäker på om jag har rätt att uttala lite, men i min öron sätter det Weidele. Vad köpte du här då? Här har jag nog köpt lite så här kompletteringssinglar. Du vet, om man hittar grejer, ibland hittar man saker på rea. Och då vill man ju kompletteringshandla lite grann. Och det här var ju innan jag gick in i min garderob 86. Det här var ju bara på 80-talet som jag var här. Men det som är så tragiskt, det är ju liksom att Weidele är ju en institution i Göteborg. Men... Ja, men institutionen ska ju rivas. Det finns inte så mycket institutioner kvar. Nej, det är bort. Så att, det är lite tråkigt, men... Så det får vi hoppas att vi står på rätt ställe så att inte göteborgarna blir arga på oss. Klart inte. Då kan jag dra lite pappaskämt istället. Nej, då går vi vidare istället. Jag kan dra en av de här som jag drog på tåget till dig som du tyckte var så rolig. Nej. Okej. Okay. Nej. Vi går vidare. Okej. Okay. Nu har vi flyttat på oss. Ja, nu har du kommit till någonting du var väldigt uppspelt över att titta på. Ja, en halvspecial. Nej, det var inte halvspecial. Det var trappan ner till videobutiken. Ah, det var så det var. Som du tyckte var jättefascinerande. Ja, och nu måste man ju ge cred where cred is due. Det finns en liten farbror som heter Johan Falk. Och han berättade den här historien för mig. Okej. Okay. Och då måste det ju vara sant. Vad var det för historia? Jo, förstår du. 1984, när Kiss var i Göteborg. Ja. Då var det nämligen som så här att Paul Stanley, han hade lite tråkigt. Så att han tog en av sina livvakter och så gick han och hyrde en moviebox. Aha. Med filmer. Och det var... Och det ska vara där. Här. Och det är Atelier Estik. Ja, nu ja. Idag. Nu hyr de ju inte ut varken filmer eller... Ja, det vet inte. Jag vet inte. Det är någon atelier. Ja. Och Jenny Jonsson. Jag tror inte de har. Men vi pratade om det här lite grann. Och det var ju det här med att hyra movieboxen. Ja. För jag menar, du fick ju lägga en deposition på den här tiden. Jag tror det var 600 spänn eller något. Om det inte låg bra. Det kan inte vara han som har hyrt den. För jag har lite svårt att förstå hur han ska ha gjort det själv personligen. Ja. Det måste vara hans någon annan som har varit med. För att
Ett utländskt ID-kort funkar inte här. Eller ett amerikanskt pass. Han har ingen fast adress ens en gång. Hur ska de debitera honom om han går iväg med movieboxen och tar med den till USA som en exotik? Och filmen. Vet du vad det var för film han hyrde då? Ja, det framgår inte riktigt. Nej, det framgår inte. Men jag undrar ju fortfarande en sak till. Tänk om han hyrde V.T. Gene Simmons rullen där. Det, Runaway. Det är ju det året. Ja, så det var nog 84. Den som finns spanade in där. Har du faktiskt rätt i. Tänk om det är det. Sen undrar jag en sak till. Om man hyr en moviebox, då måste man även köpa Nutella. Tror du han gjorde det? Varför måste man ha Nutella om man har moviebox? Ja, det har jag lärt mig av Fredrik och Filip. De har ju till och med en bok som... Ja, men de är snuskiga, så de ska du inte lyssna på. De har gjort någonting med Nutella som inte jag vill veta. Där. Nej, usch, nu går vi vidare. Men du skulle ha någonting annat med, vet jag. Om man vänder på den här kameran ungefär 180 grader, då finns det två grejer som vi måste prata om. Fast sen, vrid på kameran, Marco. Ja, det är gjort. Men vad ska du göra på den här lilla restaurangen där? Ja. Är det där halvspecialen ska vara? På den lilla restaurangen här tvärs över gatan, där finns det en halvspecial. Och den står mitt namn på. Det står Bernt på den. Det kanske finns den till Marco. Har de det på menyn, Bernt special? Ja, det måste det finnas. Herregud, jag har varit där så många gånger. Och sen det där tegelhuset. Eller var det bakom tegelhuset du tänkte? Ja, både och. Alltså, både tegelhuset. Det är samma byggnad. Okej. Det var ju på den tiden det mest kända i hotell. Där satte man ju eliten. Alltså de kända. Men först måste vi äta en halv special. Ja, innan vi kommer dit. Sen ska vi prata om Park Avenue. Okej. Nu sitter du med någonting här. Här. Förklara vad det här är för någonting då. Det här, kära ni, det här är en halv special. Vad består en halv special utav? Nu är den här lite sådär förenklad. Egentligen så ska det här vara ett jättestort sån här smörgåspapper. I smörgåspappret så ska det finnas mos. Massor med mos. Och så ska det vara korvbröd. Varför vet jag inte. Och så ska det vara en korv. Kokt eller irrad spelar ingen roll. Det här är en halv special enligt Göteborg. Det finns de som säger att de inte ska ligga i kartonger så här, men vi är turister. Det är okej för mig. Ja, det är turistversionen. Ja. Och Marco, vet du vad en hel special är? Ja, du sa det för att det var två korv. Ja, det var inte mer magiskt än så. Ja, herregud. Men så vi önskar dig en trevlig måltid, för våra tittare ska inte behöva titta på det här inte. När du slafsar i den där. Så, det här är fina grejer. Ja, det är fina grejer. Ha det så bra med din måltid. Tack ska du ha. Nu är jag mätt, Marco. Ja, nu är du mätt. Ja. Det var inget speciellt, men du har tyckt att det där var speciellt, så att jag tror att det var min sista halv special i mitt liv. Jag skulle säga att det blir 3 plus av 5 hos dem. De har tappat stinget, jag är hemskt ledsen. Hade de tappat stinget? Ja, de har tappat stinget. Alltså, det ska ju när har det varit sting i korv? Svensk korv? Ja, men jag skiter i korven. Aha, det är moset jag vill ha. Ja, så det är mos. När är sting i svensk mos? Ifall du har i lite mjölk, och så har du i lite smör. Ja, men då blir det lent. Ja, inte sting. Nej. Och sen så måste du ha lite, vad det heter för någonting här, inte mubak, vad fan heter det? Muskot heter det. Muskot, jaha. Muskoten var borta helt och hållet, den fanns inte. Nej. Den hade de rationaliserat bort. Men det är inte det vi ska prata om. Nu ska vi prata om, var det 76 och 84? Mm. Det här var då? Då bodde de här. Vi är utanför Park Avenue Hotel, eller som det heter numera Park Lane. Oj. Jag vet inte vad som är finast. Vi vet inte vilken som är ingången, för nu för tiden är ingången där borta. Och så är det här står den här fina texten. Så Bernt har fått för sig att det här ingången är där. Texten, så vi chansar på det. I min fantasivärld så är det här. Det är samma hus. Ja, det är huvudsaken. Jo. Vi pratade om det här med movieboxer och Nutella och Paul Stanley och det här. Han gick ju ut ifrån... Där bort ifrån. Och sen, 84, så gick han, och jag utgår ifrån att det var här, hans entourage. Då gick de in via en sidodörr här. Ja, där måste vi gå och titta på sidodörren. Jajamensan, finns det kissintresse. Men när bodde de här? Det var 1976. Och vill man läsa mycket om deras besök
från 1976, då ska man kolla in Hans Hattviks bok, den ena av de här två stora feta bilarna. De är så... Ja, det var där det var mycket erotik i också. Ja, så kan var man... det någon erotik inblandat med Kiss då också? Ja. Jaha, nu, det är därför Bernt lyser extra i ögonen. Okej. Jag har fått reda på ifrån YouTubes advokater att jag får nog inte riktigt säga det här som jag skulle vilja säga. Nej, vi håller... utan ni måste titta i Hans Hattviks bok. Ja. Det finns inte bilder, men det finns väldigt bra. Står det någonting om det i Kiss i Sverige-boken? Nej, det har vi varit rätt så snälla va? Det stod inte så mycket som jag liksom... Nej, du vart besviken. Mm. De har missat pojkarna. Ja. Men däremot så tror jag att jag hittade Olle Linderholm, en av mina kamrater, för att bilderna som fanns med. Att han stod här utanför. I så fall 84, för 76 så vart han inte utsatt. Nej. Men när vi såg grejen med det här hotellet handlar ju väldigt mycket om att förr så var det här, det här var hotellet som alla kände sig åt. Det var vissa kändisar som hade någon slags klass och hade en rymlig plånbok. Vad gjorde Kiss här då? Ja, det vet i fan. Ja. Men jag tror att det är det här berömda American Express-kortet. Ja, det är Bill och Coyne. 84 hade de i alla fall råd. Ja, det hade de. Men det som också finns, som jag tycker är intressant, det är att de skulle ha varit här 1980 också. Men då hände det någonting. Det var nämligen en tysk kvinna som rökte brass på scen på Göta Lejon i Stockholm i september. Efter det så var det ett jävla liv inom kommunalpolitiken i Göteborg. Där hade jag velat vara en fluga på väggen, det kan ni ju hoppa upp och sätta er på. Men så att de sa det att rockartister, det är bara våld och brass och sex och elände. Ja. Så att det vill vi inte ha. Så 1980 så placerade man Kiss på ett litet motor hotel, Ramada Inn, som inte heter Ramada Inn längre. Det vet ni som har sett. Jag skickade hit Christian Ek för några år sedan. Han fick gå runt på de här Kiss-ställena. Och filma till det? Ja, jag tyckte det var lite kul. Men samtidigt är det ju... Det var fantastiskt tacksam, Christian. Men nu kände jag liksom att nu måste vi göra det här själva. Du fick feeling. Ja. Men nu kan vi inte åka till alla ställena som Christian. Nej, men vi tittar på dem som vi hinner här nu. Så att det här är en miniguide det här. Så att det är... Precis. Ett insteg till Göteborg om man är Kiss-fanatiker, så att man vet lite vad man gör. Man roar sig och tittar på Håkan Hellström och som jag har hört att de flesta Kiss-fans gör. Då kan man ju roa sig med att titta på Kiss-grejer. Du ser tveksam ut. Ja. Jag råkar faktiskt. Okej, vi ska vara så. Jag har en DVD-film som är en konsert från en Håkan Hellström-konsert. Jag har inte sett den, men jag har den. Ja, du har den. Och personer som står mig nära säger att han ska bara ha filmen, han ska inte se den. Men nu går vi och tittar på den där specialingången. Gör det va? Ja, vi går och tittar. Och sen finns det mer. Ja, så finns det mer? Ja. Oj, ska vi inte åka till Lerum snart? Ja, snart i alla fall. Okej. Nu tror Bernt att han har hittat sina sidoingångar här igen då. Och det, har du luktat om det luktar Paul fortfarande eller? Du, jag har inte varit honom så nära så jag sniffat på parfymen. Har du det möjligtvis? Ja, jag har varit honom nära det, men jag har aldrig sniffat. Jag kanske, det vet jag inte. Jag har oftast varit i chock. Här är det mer så här, sniffar återvinning skulle jag vilja säga. Grill. Det är inte ens grill. Men nu ska vi inte prata vad det luktar. Men här... Vänta, vi har en... Nej, inte de där ingångarna. De där är ju någon köksingång och sånt där. Det är någon av de här andra ingångarna som är här. Ja. Och lite längre bort. Någon utav de här. Ja, det finns minst fyra att välja på. Så hur ska vi välja rätt sidoingång nu då? Ja, så där har Paul... Ja, men vi tar allihopa. Paul gick in ut och allihopa här. Och inte bara det. Jag vart ju så glad. För att om man tittar på andra sidan den här lilla elstationen. Ja. Där ligger räkan. Restaurang Räkan. Ja, det var där. 76. Ja. Tror du att de gick in den här vägen då också? Du, det... När Ace har badat klart. Det tror jag. Det måste ju ha varit närmast. Ja, han har badat och så gick de hit sen då. Ja, det är spännande. Så det var inte så lång väg i alla fall som tur var. Nej, och det är ju inte lätt att veta om man inte har varit här. Hur nära det är. För Ace var det säkert lång väg, för han hade säkert gått åt andra håll.
Tror du inte det? Jo, men nu fick han ju stadig hjälp av Hans Hartwig. Och var det Thomas Johansson som tog ett stadigt grepp? Nej, kan det ha varit. De sa, nu är det slut på det. Nu får du skärpa det. Men, så att, det finns lite mer. Men det var här inne det hände extravaganta saker. Alltså. De var inte tillgängliga som det hette i Stockholm. Och det var icke tillgängligt här heller. Så det är mycket det här icke tillgängligt. Det var nu för tiden på äldre då de är mer tillgängliga. Kan det bero på? Kan det bero på att de är gifta och skötsamma farbröder nu? Det är ju tur det, för att vi fans ska få mer att umgås med dem i alla fall. De är mer tillgängliga. Så kan det absolut vara. Ja, i alla fall vi manliga fans. Mm. De kvinnliga har ju alltid varit tillgängliga. Ja. Jag måste berätta en liten sak här nu. För alla andra. Marco skiter i det här, men precis nästan vägg i vägg här. Så ligger Galenskapen Aftershaves egen teater, Norrensbergsteatern. Vi får se om vi kanske kan locka Marco. Jag kan säga till Marco att det här är väldigt speciell kissmark. Att de har kissat här. Då kanske han följer med. Vi får se. Vi har tittat på det förra gången vi var här, 2022. Du menar att man kan lura dig? Då hade Johnny guidat tur med oss. Du menar att man kan lura dig en gång men inte två? Ja, inte två gånger. Ah. Ja, vi tittade ju på Sivert Öholm då också. Ja, det gjorde vi. Han var där i fönstret, vi vinkade. Ja. Men han vinkade inte tillbaka, konstigt. Ja, det var men nu knallar vi vidare här. Det här är klassisk mark, eller hur, Marco? Ja, det får man väl säga. Om inte klassisk så legendarisk. Ja. Minnesvärlden är för evigt ihop. Knuten med en viss solgitarrist i Kiss. Som tog sig ett bad? Ja, precis här. Ja, några meter innanför den här dörren. Det skulle vara intressant att veta varför han tog sig ett bad. Vart han varm eller var det bara någon knäpp? Eller? Enligt Lydia Chris så handlade det om att de skulle slänga Bill och Colin i badet. Men alltså, han vägrade. Och då tog man Ace istället. Och då erbjöd sig Ace att... Ja, han erbjöd sig. Fast frågan är hur mycket han erbjöd sig och hur mycket det bara vart. Ja, han tyckte säkert det var roligt. Och så kom det här roliga skrattet. Där. Ja. Och så att det, men de har ju haft fest här också. Avskedsfesten på Rekan. Precis. Och den har ju dokumenterats dels hos Kiss Army Sweden. Ja. Dels så har Värnplatta Kiss på söndagarna dokumenterat den tack vare bilder ifrån Mikael Alms och ifrån andra människor. För han var ju den som gjorde alltihopa möjligt. Han drog igång det. Precis, och det var ju precis innan man stängde alltsammans här. Och poängen var ju då att man skulle ju flytta det till Stockholm. Och i Stockholm har vi varit, eftersom vi hade ju vår studio precis bredvid skulle jag vilja säga. Men de kom och så bara försvann. Ja, du ville gå dit och äta och då var de borta. Ja, putsväck. Men så är det när man äter för mycket kinabuffé och väntar för länge, Bernt. Då försvinner räkorna. Då får man ingen räkor. Ja, då var det slut på räkor och sånt här. Men det är spännande miljö där, men det ser inte mycket ut i världen när man tittar på det. Men vi har ju annars de som är lite uppmärksamma. Ja. Vi har ju fortfarande strålkastarna. Och det fanns ju en skylt där också, när det begav sig. Ja. Men strålkastarna är klar. Och skulle man nu kika in, vilket man faktiskt kan, så ser man att man fortfarande ser spåren efter vad bassängen var där inne. Där han tog sig ett dopp. Ja. Alltså inte vart blöt med leren, men han tog sig inte och badade. Sen om man nu läser Hans Hartwigs bok så får man intrycket av att de fick gå väldigt, väldigt långt. Men det tror jag inte. Nej, det är bara dit ner. Dit ner. Jaha, vi gör. Jag vet inte vad som är fram och bak just nu. Men det är inte långt. Och då kanske de också gick igenom en sidoring. Fast då var det 1976. Ja. Så Räkan var den 1976. Ja. Sista dagen för att kunna bada, om man nu fick. Jo, det fick man inte. Det var 2014. Ja. Och sen dess så har den här lokalen stått tom. Och det förvånar mig lite grann. Ja, men den ligger ju rätt så taskigt till här. Det är en bakgata. Det här är ingen bra gata, Bernt. Det ser ut som en dålig gata. Ja, jag har ju varit här och filmat för Värnplatta Kiss på söndagarna. Och jag kan säga att när jag har stått här på en lördag kväll när klockan är 10 en höst. Nej. Då är det inte så himla roligt här. Nej. Så att nu drar vi vidare, Bernt. Gör vi? Vart ska vi? Det vet vi inte.
Jag var kissnödig det enda sedan vi klev av tåget. Och det är inte så konstigt när man får stå utanför Skandinavien med Marko Rovinen. Och det här är ju så mycket klassisk kissmark som det går. Alla kisskonserter utom en har hållits här inne. Där vi är just nu. Det var den där Frölunda Borg som kom emellan där. 1988, ja. Och varför då, det vet jag inte. Ja, du sa ju att de var ju huliganer och allt det här. Eller var det bara hotellen? Ja, det var bara hotellen. Ah, ja, okej. Okay. Ja, det var någonting med det. Nej. De vill ju ha kisspengar. Det är liksom Så här har du sett ett antal. 80? Ja, 80. Så 83? Ja, 80. Då fick två stycken medlemmar i Kiss Army träffa sina idoler. Jaha. Och det var ju det här gamla vanliga. Var det du och Anders Tengner då? Det var Anders Tengner och Heike Harjo. Aha. För jag... Ja, så du kuppade in där? Nej! Vilka var de andra då? Nej, men så här var det. Vi hade ju den här teckningstävlingen. Ja. Det kommer du ihåg från när vi pratade om Stockholm. Och sen var det på det viset att alla bodde ju inte i Stockholm. Ja. Så två av dem bodde i... Eller var det tre? Ja, men vilka var det då? Det borde jag veta. Men det var två till förutom Anders Tengner och... Så Anders Tengner och Heike Harjo var ju då representanterna för Kiss Army Sweden den gången. Och de hade med sig, men det måste vara tre stycken. Herregud, visa bilden, Marko. Nej, det vet inte jag. Det finns inga bilder på sånt där. Jo då. Okej. Så, nu ser vi hur många det var. I alla fall. Så att, men då var ju inte jag här. Därför att jag höll ju på... Jag har nog berättat det någon annan gång. Det var nämligen som så här att det var svårt att ta sig hit, helt enkelt. Och vi var ju unga, så vi körde ju på standby-biljetter. Jaha, okej. Okay. Både jag, Heike och Anders, vi skulle ju åka ifrån Arlanda hit till Landvetter. Men de kom ju inte med. Men jag var mer envis och tänkte att det är klart att jag kommer med. Så fick jag ju upp och ta tåget från Stockholm. Ja. Så att jag kom precis lagom tills förbandet började spela. Så jag har sett Armeen här inne. Ja, det är häftigt. Men jag fick inte träffa Kiss här. Men vi träffade ju Kiss sen på Ramada Inn och massa andra ställen. Ja. Men det är ju 80. Så att, men alla andra konserter, fruktjobbarna har räckt runt här. Och jag tycker det, för er som bor i Göteborg så måste det vara fantastiskt. För ni vet ju liksom vad er hemmaarena är på riktigt. Och vad Kiss hemmaarena också har varit. Trots att de har varit runt på massa olika hotell så har de ju ändå varit på samma arena. Men sista gången var 2022 här. Ja. Då var vi här. Ja, det var jag. Och så var det möte här borta under den här massiva skylten här med klockan. Och jag fick visa skyltar som jag inte vill känna sig i. Och det var där vi fick reda på att de kommer nästa år. Mm. Och det var i år det. Så det var inte sista vi hade sett som jag hade hoppats, för det var så bra. Men... Och det som också hände här, det visste jag inte då att... För jag träffade en kille som heter Andreas och hans familj. Aha. Du vet vem du är, Andreas. Och sen visade det sig att nu, 2023, då sålde de en biljett till mig till Dalhalla. Så att jag är suttit med dem. Och vi har samlat ballonger i Dalhalla tillsammans. Jag fick ju en. Den har jag väl visat. Ja, den har du visat. Ja. Fast då kunde inte... Men det är ju din fylleballong. När du har baksmälla så fyller du med kallt vatten på huvudet. Det är nu för tiden han har den, eller på magen när han har ätit för mycket kinesiskt, då har han den också. Så kan det ju faktiskt att det drar ner svullnaden. Ja, jo. Men nu går vi till vår sista anhalt innan vi ska gå, näst sista innan vi ska till och ta tåget till Lerum. Mm. Oj, oj, oj. Och sen ska vi till Floda. Det är bara så här exotiskt. Nej, han bodde inte i Floda. Jo, mellan Lerum och Floda. Okej. Okay. Så enkelt. Det är jättesvårt det där. Det är mycket exotiska ställen här, Lerum, Floda och allt möjligt. Vanheden. Nej, Vanheden är Jönsöliga. Ja. Det är någonting annat. Ja. Nu går vi vidare. Ja. Hej, hej. Det är en fantastisk korsning och det är ju inte för inte som det heter Korsvägen, det som vi är på. Här har vi en faro. Ja, det är jävla mycket trafik här. Bakom oss så har vi Kiss Hotel där de bodde 2017. Och 2022. De hade nära till arenan där. Och just nu så får jag faktiskt svar på hur det fanns där. För att man tittar på det tredje huset så ser man att de har putsvagnen ut. Ja, ser vad man lär sig när man är ute och går med dig. Ja. Och
Nej, det hände inget. Det är bara att man kan ta en bild här, en selfie. Ja. Och så säger man så här, åh, här var Chris. Precis. De fast, såg här. Ja, fast då kan man ju kanske vända på sig och ta Liseberg. Eller Universium. Ja, just det. Det är ju nära här också. Och sen så kommer ju en av de häftigaste stationerna i Göteborg att byggas om 1 eller 27 år. Och det roliga är att vi vet ju ett stort kissfan. Han har ju... Han bor ju på... Örnästet kan man väl säga. Alltså, han har ju som ett örn... Nu lyser solen på örnästet när han bor där uppe. Alltså, och vakar över Göteborg. Ja, vi har ju ingen zoom på den här. Men om du kikar upp... Ja, vi ska kika upp här så ska vi peka. Så kan vi outa en person som faktiskt... Nej, vi visar bara örnästet. Ja. Örnästet. Vi ska inte outa honom. Nej, vi säger bara örnästet. Okej. Det är igel. Det är igel här sländet. Ja. Korsvägen annars, där de bygger, och de har ju byggt nu många, många år. De sa att det bara skulle ta ett par år att bygga en... Men de kanske gör något avancerat där. Ja. Eller så är det som vanligt i Göteborg. Kommunalpolitiken är lite konstiga. Det vet jag inte om. Det går mycket prat om det. På nyheten att det alltid är äggröra och äggröra och allt. Låt mig säga så här. Jag som har ett visst politiskt intresse av en kommun. Jag passar på den här frågan. Ja, men då går vi vidare som Bernt inte vågade göra ett uttalande om det här. Ja. Så att de har bott här och sen var det ingen mer. Nej, vad gjorde de här? Ja, det vet bara de. Och deras familj. Ja, de har ju varit städade då. Mm. Den här vilda tiden har varit borta. När de gjorde saker som vi faktiskt har berättat om. Ja. Och som vi kanske kommer att berätta om. Jag vet bara att det är en som har träffat Erik Singer här när han fick massage. Eller om jag förväxlar det med London, jag kommer inte ihåg. Är det han som är på Örnästet? Ja, det kan vara Örnästet personen som var här. För jag har nämligen hört andra rykten om att han faktiskt har levererat saker. Ja, det kanske han har gjort. Ja, det kan vi ju säga att Paul Stanley kom ut med en Soul Station. Nej, och du har ju Soul Station på dig idag. Ja. Det kan du ju visa din Soul Station som en hyllning till Paul här. Nu. Absolut. Ja, titta. Titta vad Bernt är fin idag. Ja. En sån hade ju Paul T-shirt när han kom ut härifrån sist. Ja. 2022. Och hur var det nu egentligen? Har vi berättat den här historien? Ja, det är en pirat som varit officiell. Ja. Och sen så såg jag nu senast när det var en finsk kvinna och hennes kompis. Ja. När de blev fotograferade ihop med Kiss i Dalhalla, vad hade de på sig? Vad hade de sen? T-shirt-versionen. Den snygga färgen, lila också. Ja. Den har ju alla. Eller hur? Ja, alla har den. Jag har den också. In och handla den fort som attan innan den blir väldigt exklusiv. Och då blir det dyrt, det vet ni. Ja, Bernt, nu är vi vid sista anhalten på vår guide där vi egentligen skulle ha börjat. Men nu avslutar vi och lämnar Göteborg. Är det inte som det står i Bibeln att de sista ska bli de första också? Ja, det kan det bli. Och då kanske det här är det första, beroende på vilken ordning man tittar också. Tänk om man lägger det här i en loop så blir det Ja, okej. Nu lägger vi ner alla konstiga teorier här. Vad var det du skulle berätta om det här fina stället? Det här är ju centralstationen i Göteborg. Och här hamnar man ju liksom på något vis, oavsett hur man tar sig till Göteborg så hamnar man här. Ja. Och det var ju så här med Kiss, att både 1976 och 1980 så fick ju Kiss-fans skulden för massa bråk och vandalisering och sånt där. Men det visade sig att det var ju inga Kiss-fans, utan det var ju dels såna här brittiska merch-killar som hade bråkat och varit fulla på en av båtarna från England till Göteborg. Jaha, var de som bråkade? Ja. Och sen verkar det som att de har varit inne och slagits inne på Skandinavien också. Men jag tycker det är bara taskigt på oss med Kiss-fans. Bara för att Kiss var här samtidigt som folk slogs. Det här har man varit ett antal gånger när det var ett konsert. Då hamnar man här som du säger. Ja. För det är sällan man tar flyg från Stockholm ner till Göteborg. Nej, inte nu för tiden. Nej, och inte förr i tiden heller. Nej, det var lite dyrt. Mellanstadiet när det var billigt, då var det inga konserter riktigt. Nej, jag prissade 150 spänn i början på 80-talet. Ja. Men då var jag ju ung och det var ju standby. Det betyder att man inte visste om man kom iväg. Ja, det låter jättedumt. Ja. Nej, man har en tid att passa. Ja. Jag kanske kommer, det var typiskt Bernt. Snålhet, och då är man dum.
spendera pengarna. Nej, prismedveten. Jag är inte Nej, snål. Så att nu går vi vidare och så tackar vi för den här trevliga Göteborgsguiden här nu. Ja. Och att ni orkar titta. Och nu finns det inga fler städer. Ja, Malmö, men dit är det så himla långt. Köpenhamn? Jaha, vad är det här nu? Skulle du börja åka internationellt här? Men vänta, vi skulle kunna åka till Östersund. För där var det ju sagt att Kiss skulle spela. Nej, nu kommer det här. Hej då, nu säger vi så.